Så där. Jag ska ta och lösa den här ekvationen. Och Jag ska lösa och svara exakt. Jag ser den här nämnaren som ser ut på det där sättet. X adderat med 3 fjärdedelar. Jag tar och multiplicerar båda sidorna med den här nämnaren. Då försvinner den ju från vänstersidan. Så kvar blir bara en femma. Och Här har jag åtta delar. Sen en parentes. X plus 3 fjärdedelar. Sådär. Multiplicerar in 8 15 delar i parentesen så får jag 5 är lika med 8x genom 15 adderat med och så sen multiplicera 8 femtondelar med den här. Då blir det 8 gånger 3 och nu skriver jag det här. Jag tar inte och multiplicerar ihop det, utan skriver bara 8 gånger 3, 15 gånger 4. Och sen ser jag här att 8 är ett tal som är delbart med 4. Och talet 4 är ett tal som är delbart med 4. 8 genom 4 det går två gånger och 4 genom 4 det går eh, en gång. Sådär. Och sen gör jag ingenting mer. Jag ser att jag kan förenkla här. Men det kommer att finnas en finess i att lugna sig här. Och jag ska skriva om det här så ska jag visa vad det är för finesser. Det här blir då 8 stycken x genom 15 adderat med 2 gånger 3 som är 6 genom 15. Här har jag nu 15 delar. Så jag kan sätta det här på ett gemensamt bråksträck. Så då får jag 5 är lika med och så skriver jag delat med 15 där och här får jag 8x adderat med 6 i täljaren. Sedan multiplicerar jag med 15 här på båda sidor. Så får jag 5 multiplicerat med 15 och vad blir det för någonting? 2 multiplicerat med 15 det är 30. Så det här blir då 30, 60. Sen blir det 75. Så jag får 75 här. Är lika med 8x adderat med 6. Så. Sedan så subtraherar jag 6 på båda sidor så får jag 69 är lika med 8x. Jag tar och dividerar båda sidorna med 8 så får jag 69 genom 8 är lika med x. Sådär. Så x är lika med 69 åttondelar. Och så sen försöker jag leta reda på i multiplikationstabellerna som vi har från 1 ettan till ettan till 10. Finns det någonstans talet 69? Sådär? Nej, det gör det inte. Och anledningen till att jag undrar det, det är det att jag vill hitta om talet 69 är på något sätt delbart med talet 8. Eller Finns det någonting annat? Till exempel 13 gånger någonting som blir 69. Nej, det gör det inte heller. Jag, jag känner här att nej, det här finns nog ingenting jag kan göra åt det här. Och då kan jag ju, ha tillgång till räknare så kan jag ju fuska lite grann och titta 69 delat med 8. Vad är det för någonting? Går det att förenkla? Nej, det går det inte alltså hade jag rätt i mina antaganden att jag hittar ingen bra ingång där. Sådär. Och skulle det ha gått så hade man kunnat lära sig någonting nytt här då. Men här går det inte för enkelt utan 69 delat med 8 för att svara.